Nej. Så hur känns det efter du har... Det känns jättebra. Jag provkör en helt ny motorsåg idag nu. Perfekt. Ja. Ja, du var inte orolig att det skulle träffa någon hus? Nej, jag har fällt så mycket så jag vet vad jag gör. Vad bra. Det såg väldigt bra ut. Ja, jag fäller mellan 150 och 200 träd i trädgårdar om året. Wow. Så Du kan din sak. jag kan min sak.